God morgon, god morgon. Det är så här att Jonas och Karl, de har haft en tuff vecka. De har sovit väldigt dåligt och är allmänt trötta. Så jag tänkte att jag skulle underlätta lite för Jonas och Karl idag och ta Love och Sam. Idag blir jag pappa. Ska jag vara helt ärlig så tror jag, ja, men det här är nog en av de största utmaningarna jag har gjort. Jag har ju två kusinbarn så jag är ju ganska barnvan så sett. Men att ta två samtidigt en hel dag så här, det kommer bli svårt. Vill du kalla oss Sam? Ja, kalla pappa. Ja. Ja, jag ser. Wow. Är du taggad, Love? Ska det bli kul? Ja. Ska det? Tror du att Lukas är en bra pappa då, idag? Nej. Lukas, jag är ingen pappa. Hej! Hej med er. Hej, Love! Hej, Love! Lukas, kom här nu, det här är ju ändå viktigt. Yes. Om vi ska vara utomhus, då är de här som gäller uppe på jackan. Först jackan och sen den. Ja, galonis eller? Ja, typ. Ja. De är lite så här fogade. Nu är det fan riktigt kallt nu på morgonen. Ja. Då kan du linda den här runt liksom, benen och kroppen lite. Ja, fint. Ja. Om det sker en olycka. Kalsonger. Olycka? Alltså kiss. Ja. Åh, herregud. Fan, jag blir så nervös. Alltså. Nej, men det är jättebra. Ja. Skulle han ske en olycka då? Eller du vet, så här, köttfärs och spagetter och hela jävla. Vad vet jag. Ja. Något så att han inte kan... Så här. Exakt. Tröja, kalsonger. Jättebra. Tröja, t-shirt, ja. Nya byxor. Så det är ett helt nytt sätt ju. Och så strumpor. Det är det här som är det gyllene faktiskt. Det här kan ju vara avgörande för om det funkar för dig idag eller inte. Nej. Det är som en guldgruva. Men det är ju nästan så, alltså om jag skulle behöva använda dem, det är lite som att jag har förlorat då. Det är fusk. Det är fusk, va? Hörrni grabbar, vad ska ni göra idag då? Ska ni äta någon glass? Jag får inte följa med, pappa. Får inte jag följa med? Bara vi. Va? Får inte jag följa med? Nej, det får han inte. Det är bara vi tre grabbar. Då måste du köpa en glass till mig i så fall. Nej. Inte? Du, Love, vet du vad? Ska du skjuta Lukas med din laser som Buzz Lightyear? Ska jag göra det? Ja. Okej, okay, är du med då? Nej, spring inte ifrån mig! Okej, okay. Ja, runt för Spiderman. Sitt! Du träffar mig! Okej, okay, bara slärt ut med vingar. Hallå, Robert, sätt till mig! Jaha, är det Rilly nu? Ja, Rilly ska jag säga. Och nu, Lova, den här kan du, sjung till, är du med? When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot. Hejdå! Du, kan jag få en hejdå-kram? Hejdå, får en hejdå-puss. Hejdå, vi syns sen. Får jag också en hejdå-kram? Hejdå-puss. Ja. Lycka till. Hejdå, Sam. Hejdå. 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 Okej. Okay. Ja. Vi drar oss. Ja. Hej då, älskling. Jag älskar dig. Hej då. Hej då. Akta taggarna nu då. Jag aktar taggarna. Jag gör det. Hej då. Nu får vi ju strukturera upp här. Samma här. Men vet du vad som är jätteskönt? Jag trodde starten skulle vara värst. Att du vet, Sam skulle bli ledsen för att Sanna och Kalle är borta liksom. Och... Men det, du ser ju. Han suger ju på en plastbit här nu. Vi tar på han. Den här, skor och så en mössa. Det är jättemysigt. Kommer du somna då? Ja. 30 minuter. Jag tar den andra. Är det din mössa? Det är Niklas mössa. Men jag hittar inte den. Han kan ta den där. Jäkan i handen. Ja. Kan det vara den här? Nej. Nej, det är bra att du har koll. Den vackra. Ja. Ja, men är inte den här din? Jo, men den är din, Love. Nej. Va? Är den inte din? Nej, men... det är inte sant. Är du helt säker? Ja. Men den här var jättestor. Vill du testa den bara en gång? Ja. Vi testar bara. Jag tror. Ja, men nu är du la rolig. Det här är ju din. Ja. Det kan... ja. Jag tror att det är öppen nu. Oj. Den här, alltså det här är för mysigt. Jag fick det här av det här klippet av Jonas i morse. Kolla på det. Pappa, vi går ut. Jag kan inte berätta vad du ska göra idag. Vi går ut. Ska du bara med Kalle?
Lukas. Du går med Lukas? Jaha. Vad ska ni göra då? Jag tror... Va? Ska ni gå och kolla? Universium. Universium? Ja. Är det bara du och Lukas? Ja. Mm-hmm. Ska inte Sam vara med då? Ja. Ja just det, Sam ska vara med också. Ja. Tror du att du kommer kunna ta hand om Sam och Lukas då? Inga Lukas. Inga. Inte Lukas. Alltså. Nej. Är du ett annat Sam? Ja. Mm, vad bra. Pappa, när nästa gång Sam köper till mig och då slickar på min sing. Nästa gång, gör han det? Ja. Mm-hmm. Så han har ju pratat om det här sedan igår, Love. Han har ju varit jättetaggad, eller hur? Du har ju varit, du har sett fram emot att gå på universum. Ja. Ja. Jag var i CCU med mormor igår. Vad var, var du på universum med mormor igår? Ja. Nej. Kommer men Love, nu kommer ju spårvagnen där borta. Nu får du sätta dig riktigt när vi går på spårvagnen. Ja. I vagnen. Så, ja. Hallå. Ja, här ute med barnen bara. Lilla Love. 3 år. 3 år och ja. 6 månader nästan. Här har vi 1 år. 1 år? Ja, han vill. 3 och 1. Härligt, har ni att göra? Ja, vi har att göra varje dag. Nej, men det är mysigt. Då har jag varit och lämnat av Love till Lukas och Niklas. Idag tänkte jag faktiskt vila. Jag har sovit 2 timmar i natt. Så i natt har varit en jobbig natt. Så jag tänkte käka lunch ute i solen. Ta en kaffe, kanske ute i solen. Sen lägga mig i sängen och kolla Family Guy eller något sånt där. Somna kanske. Ska sova en timme? Ja, det ska jag nog fan göra. Kolla på det här vädret. Nej. Fan, på Eriksberg skiner alltid solen. Så. Bra att vi får tips. Oh. Ja, tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Jag vill inte vara sån i klass. Ja. Men det är ju lite så här. Tjejerna flockas ju lite när man kommer med barn. Men så är det ju. Ja. Så är det. Det är en brudmagnet. Då är det ju så här att Sam har ju sovit nu i typ 45, kanske 50. Mm. Jag tänker vi åker upp till restaurangen. Vi tar hissen upp och så äter vi lite lunch. För du är också hungrig. Japp. Och de är nog hungriga. Och sen, ja, sen får vi se vad vi kan hitta på här. Oj. Vaken! Är han vaken? Nej, va? Ska vi se. Är han vaken? Nej men hej! Hejsan! Har du vaknat? Ja. Nej. Inte? Nej. Nej. Har du inte vaknat? Titta här. Jag kan ta den. Ligger den här. Förlåt Sam. Så. Ja. Jag är inte så bra på det här. Så där, ja. Titta, det är mitt. Har du kollat lite bara så går jag och köper lite mat. Får jag känna det uppe? Ja, du kan känna det uppe. Känn. Den är jättemjuk. Ja, det är den. Ja. Titta här. Här kunde ju inte bli bättre. Så, så kör här och så. Fan, det här är trevligt. Tada! En död! Vill ni ha bröd? Ja, är du hungrig eller? Nej. Ja. Men... Jag vill ha en röd fastis. Vill du ha en röd fastis? Ja. Den här är ju den godaste. Vill du ha en röd? Ja, jag får ju fixa det då. Ja, där får du. Mm. Nej men, han kan ju. Mm. Gott det var va? Päronfest. Får han dricka det? Det vet jag inte. Ja, det fan. Det får han väl. Ja. Den här är väldigt röd. Ska jag hjälpa dig med sugröret? Sam är ju allergisk mot ägg. Så jag var tvungen att fråga nu då med köttbullarna. Är det ägg? Protein är det här liksom. Och det var det ju. Så nu beställde jag veganska sojafärsbullar till Sam. Får vi se om han äter det ens. Mm. Det ser ut som en bajskare. Vet du vad? Jag delar dina köttbullar lite här. Men det är elefantbajs. Då ska vi se om du tycker om... Kolla. Var det gott? Att de skedar lingonsylt. Lingonsylt. Tove,
Man blandar. Nej men du, inte bara lingonsylt, du får äta mos. Love. Man får äta moset här också. Smaka lite där. Oh. Så har du spilt massa. Nej, på de byxorna. Jag tänker att vi går in och kollar. Ska vi byta blöja först på Sam kanske? Har du kissat lille Ben? Lille Ben? Du har inte bytt blöja. Oj, vi ska bara byta blöja. Det får jag göra. Nej. Men, ja. Ja. Jajamän. Ja. Chilla. Det var ju inte svårt, men han har bara kissat. Ja, en liten uppdatering från mitt håll. Nu har jag sadlat om till mjukisbyxor. Ligger i sängen. Och ska kolla The Office. Och det kan bli så att jag slumrar till ett tag. Och jag hoppas fan jag gör det. Titta här! Wow! Ja, men kolla här då! Kolla fisken! Titta! Va? Hej! Titta, där är ju faktiskt hajar på riktigt. Kolla hajen! Titta! Där! Vad heter du? Han kollar på den som kommer. Ja, den där borta! Vad heter du? Vet du vad jag tror han heter? Hasse. Tror jag. Och hit Hasse. Men grabbar, det finns jättemycket att se. Ska vi åka vidare? Nej. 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 Och hit Hasse. Ja. Prata med oss. Wow. Wow. Kör ni tillsammans? Tutut. Sitt. Kom. Sam. Vi ska åka. Åka. När man går in här så måste man hålla i handen lite snabbt. Okej. Okay. Kom. Här var det varmt. Jag vet inte om jag fixar båda här innan så. Nej men då är vi skit. Nej, vi skiter det. Nej. Men Lovie, det finns andra saker där ute. Här ute. Wow. Vet ni vad det här är för någonting? Det här är pirajer. Kolla. De bits jättehårt. Wow, kolla här. Wow. Det är ett rymdskepp. Är det det? Vad får vi se? Ja, jag håller handen. Gå försiktigt. Oh, kolla! Titta! Ett rymdskepp! Kör du, Loe? Nu kör vi, pappa! Vad sa du? Nu kör vi! Ja! Ja! Jag tror att Loe var här typ igår, alltså. Men här, nu har vi åkt till längst ner där mini-versium ligger. Och här kan barnen, det liksom grinda, så kan de inte rymma. Var försvinner han? Nej. En kompis är ju här. Sam är ju här. Vi kan inte lämna Sam. Vi får inte lämna Sam. Snart går vi in. Vi ska bara ta upp Sam. Sam. Nu glöm. Vi glömde ju dig här, Sam. Vi kan åka. Oj. Vad ska vi göra? Nej. Oj. Mm. Här var det verkligen 120 km i timmen. Ja. Han är överallt samtidigt, Loe, alltså. Oj. Kolla vad vi hittar här! Titta! Spindel! Är du med nu? Men vem? Nej men det här är läskigt tror jag. Jag tryckte på en knapp, jag tror det kom en haj. Titta hajen! Titta! Nej! Läskigt. Och kolla där är den! Kolla Sam! Kolla, där är han! Jag fångade den! Jag fångade den!
Nu har vi varit här ganska länge, så jag tänker vi går till leksaksaffären eller något. Ska vi gå nu, Love? Nej, jag vill bara titta på färgen. Nu då vi ska gå efter. Nu då vi ska Det där då, apelsinfastis. Vi tänker så här nu att vi går väl till leksaksaffären. Vill du det, Love? Ska vi dra dit? Vet du vad jag är mest förvånad över faktiskt? Varom? Det är att jag trodde vi skulle bli helt fast här. Inte för Sams skull utan Love. Mm. För han var ju helt galen där inne liksom. Men det, han gav med sig. Ja. Så han hänger med. Kolla här grabbar. Va? Det här är ju för roligt. Vad sa, vill du ha en liten... Brandbil. Brandbil? Ja, där. Där. Ja, för nu är jag ju, nu är farbror Lukas jättesnäll så man får välja en grej. En sån. Den? Ja. Den vill du ha? Ja. Oj. Här. Den. Ja, det var ju både polisbil och brandbil. Vad vill du ha, Sam? Jaha. Men det har vi här borta, tror jag. Vill du det? Kolla, han ler. Mm-hmm. Vill du ha den? Du, den köper. Ja, den gillar du. Vi skulle ju kunna gå till en lekplats. Ska vi stanna och ta en fika på vägen, Niklas? Det kommer jag. En kaffe bara. Lätt. Så kanske barnen vill ha... De vill ha en bulle eller något kanske. Vi var i Amsterdam förra veckan. Direkt när vi kom hem så åkte jag med familjen till Branäs. Och då bodde vi tillsammans med min syster och hennes två små barn. Så Sam och de har jag hållit igång som fasen hela helgen. Det har inte varit en lugn stund. Man var helt slut efter helgen. Så det här, det passar så jäkla bra att Sam får hänga med Lukas och Love idag. Och jag har bara sovit. Nu har jag faktiskt jag har beställt en pizza. Så ska jag gå ut och sätta mig och käka lite i solen. För det är ju magiskt väder. Jag är orolig över hur det går. Alltså det är en jätteskillnad på att ta hand om ett och två barn. Speciellt i och med att det är lite åldersskillnad på dem. Jag drog precis bort den här nu. Och så ser jag att Sam har fått ett rivsår. Kolla här. Han har fått ett rivsår där. Såg du det? Ja. Och det är väl sånt som händer antar jag. Men då säger Love, jag skulle bara klappa honom lite. Och så klappa lite för hårt och så. Ja, men det är nog en fara. Blombulle. Du vill ha en rosa chokladboll? Ja. Rosa chokladboll? Ja. Vänta. Vad är det? Ja, vill du smaka? Vi får dela på den. Vet du vad? Du och Sam får dela på den. Jag vill ha det. Vi tar dela och jag vill du. Vi tar dela för Sam. Nej. Vill du smaka, Sam? Vill du smaka? Jag ger den till Sam. Jag kan inte. Ja, men jag kan ge han en bit här. Jag tror inte han fixar själv. Vad tyckte du om det då? Var det gott? Lite speciellt va? Han tyckte om den. Vad tyckte du då? Tyckte du om den? Ja. Nej, han spottade ut. Nej, det var inte gott. Du spottade ut. Det var inte så gott, hörru. Jag får nog köpa något annat. Till, han vill ju ha någonting. Ja. Är det han du vill ha eller? Nej. Ja, jag tror inte, jag vet inte om han vill... Han kanske nöjer sig med det. Jag tror inte. Ja, ska du trycka i en hel tillsal nu? Det är liksom som när man är på Kalle. Aja Napa 2010. Han dyker som en häst. Han dyker som en häst, ja. Klockan börjar bli ganska mycket, men jag tänker vi går till trädgårdsföreningen lite snabbt. Och de har en lekpark där, så sen tror jag Sam kommer somna efter det. Och då kan vi åka hem och tror jag. Jag somnade faktiskt en timme i sängen framför The Office. Det var jävligt skönt och välbehövligt. Här ligger jag. Gotta mig. Tänker jag ska kanske få lite färg. Inför hämtningen av Love. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag saknar Love lite. Men Lukas löser det här bra, det tror jag. Jag såg en video och då såg det ut som att de hade det riktigt kul. Här var det mycket barn och föräldrar. Kolla Niklas. Helt fullt. Känns som att vi hör hemma här va? Ja. En åt gången då. Du börjar. Jag börjar. Så ja. Så ja.
nu. Roligt. Det är den är ledig. Nej, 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 lo, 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 lo. Åh, herregud. Oh my god. Alltså, de är ju... De passar ju jättebra ihop. Det är lite kul också, för de är lite lika. Ja. På ett sätt. Nu har Karl och Jonas njutit hela dagen, så... Jag tror vi åker hem nu. Mot hemmet! Hej, älskling! Har du varit med Lukas och Sam hela dagen? Va? Vad är det här för någonting? Wow! Har du haft det kul? Har du köpt den till Sam? Det har gått så jävla bra. Jag tänkte så här, det kommer bli gråt och trams och... Nej. Ingenting. Alltså, Sam har inte gråtit en enda gång. Men vi och inte pratar med det. Det är nog bara för att det är så spännande. Allt är nytt för dem. Ja. Och att du är en bra farsa då, såklart. Ja. En bra dagkombo. Vet du vad han har kallat mig? Nej. Pappa. Pappa. Du, eller, nej, jag är ju inte din pappa. Bara, nej, men pappa, ta det. Kan du göra det en gång till?